Okej, gott folk, vi står med Linus Karlén. Hej. Ja, hur känns det bara då? Ja, men det är kul som alltid. Ja, jag gillar att träffa människor, så inga problem. Inga problem. Hallå gott folk och välkomna. Just nu är vi på Fitnessgalan på Friends Arena. Och det är riktigt nice här och jag tänkte ta med er på en liten movie här, en liten film. Nu går vi runt och kollar, jag har med några polare, John Cornelius och Larsson då. Så yes, jag kommer ta med er på en liten film, så sätt igång. Nu ska John köra. Tack. Om John klarar det här, hur många är han? Han ska 53 reps. 53 reps på 60, kom med John. Det är bra. Samuel och John. Har vi dem här? I topposition. Publiken. Alltså det har varit jävla tyst där. Alltså. De här kommer hit och krigar. Kan vi få lite vibe? Kom igen nu för fan. Va? Jag har ingen. 3, 2, 1. Och kör. En stor applåd! How much gram protein do you eat for a day? Maybe 400? 400? 400. Okay, that's very much. Yeah, with it, I'm about 208, so you have to double your body weight in protein, and that's how you continue to grow. Okay. Yes. How much do you burn? Ooh, 485. So I'm trying to get to 500, so that's the goal. But right now, I'm at about 45. That's very nice. Thank you a lot. Okej, gott folk. Vi står med Linus Karlén. Hej. Ja, hur känns det här då? Ja, men det är kul som alltid. Jag gillar att träffa människor, så inga problem. Inga problem. Okej, jag har lite frågor till dig. Hur många gånger i veckan tränar du? Kanske 5-6 pass. Okej, det är liksom ett pass om dagen eller? Ja, ungefär. Sen så försöker jag alltid få in en vilodag. Då spelar jag tv-spel. Ja, det är bra. Är det mycket cardio och sånt eller? Noll. Noll cardio? Noll. Okej. Ska du tävla någonting? Inga planer just nu, utan nu är fokus på att bli bättre. Så, men alltså, förr eller senare. Jag har för stor kärlek för det, för att kunna vara ifrån. Ja, så nu är det bara bulk eller? Ja, nu är det bara bulk. Ja, det är livet. Får man köra här? Ja, nu ska vi köra lite back. Jag kör här då. Du kan typ stå. Ja. Då har vi ett ryggpass avklarat helt enkelt. Lite snabbt och smidigt. Så vi rullar vidare. Välkomna. Idag ska vi se när Samuel Stråninger ska bänka. Ser jag nu när han går till bänken? Hur känns det då? Det är nu jävla vinner vi. Härligt. Ja, det ser ut som en stark början, eller vad tycker du? Det går bra. Bra form. Ja, nu börjar det bli lite trögt här. Ja, nej, men jag tycker det ser bra ut. Kom igen, tryck då. Ja. Nej. Nej, men det är svagt. Det är svagt alltså. Okej, gott folk. Nu har vi varit inne på Fitnessgalan och nu ska vi gå ut och käka lite Subway. Så vi ska hitta en Subway någonstans, jag vet inte vart det finns, men vilket jävla väder det är i alla fall, gott folk. Vilket jävla väder. Så
Vart är Subway? Mal där inne eller? Ska vi gå in där och kolla? Skitsamma, man behöver lite käk så man kan hålla sina gains kvar liksom. Så Subway, mycket proteiner, lite carbs, det är bra grejer. Skitsamma, nu ska vi gå och käka. Vi går samtidigt, Ser det bra ut? Eller är solen för? Okej, men om ni går där. Okej, så där har gått folk. Det var allt för min video från fitnessgalan den här gången. Vad fan? Shit alltså, vänta, vi måste chilla lite. Så där har gått folk. Det var allt för min lilla video här idag på fitnessgalan i Friends Arena. Det var riktigt kul och träffade många stora inspirationer. Så var det riktigt nice. Glöm inte att tumma upp videon, gilla videon och prenumerera gärna på kanalen om ni är nya. Och skriv gärna i kommentarsfältet vad ni tyckte. Så får ni oss bra, syns vi i nästa video. Peace.